Chateau Bonnet. Och historien om Chateau Bonnet går tillbaka ungefär 500 år i tiden. Och det var inte förrän 1897 som det här legendariska slottet hamnade i händerna på familjen André Lurton. Idag så består den här egendomen av 280 hektar och man har ungefär 50-50 planterat med rött och vitt. Fokus ligger på Sauvignon Blanc, Semillon, Muscadel, Cabernet Merlot, så de klassiska druvorna. Och nu för tiden så drivs då Chateau Bonnet av Jacques Lurton som tog över det här för ungefär 3 år sedan när hans far gick bort. I samband med det här så har man också valt att ändra lite grann på liksom, stilen på själva etiketter och utseende och den grafiska designen. Så att, numera så har man etiketter i halm och så har man ett återvinningsbart bläck som man använder. Och det här går också helt i linje med att de också har väldigt mycket, en stor gedigen hållbarhetspolicy ska jag säga. Det här är ju 85% Sauvignon Blanc, ja. Och så är det lite Semillon i det här. Ja. Också ståltank, så här har vi inga ekfat överhuvudtaget, utan det är ett väldigt rent och liksom friskt vin. Det har legat lite på gästfällning. Ja, och det är bra det. Typ 4 månader för att få, och lite så här större kropp. Vad gillar vi liksom, man känner ju igen den här Sauvignon Blanc-stilen. Ja, det gör man, utan att den är för överdriven, som i vissa andra länder. I Nya Zeeland kan det vara väldigt mycket sparriston och sådana saker. Här är det försommardoft och det är lite fläder och kanske lite krusbär och sådana saker. Och den är ganska återhållen. Den flabbar inte ut och till höger och vänster. Va? Så att det, även om man inte gillar parfym så kan man tycka om det här vinet. Nej, men det finns, det, absolut. Och, och sen också, Semillon ger ju en liten sån där rondör och en liten fetma tycker jag till det här också. Som, så att man, så att Semillonen, ja, den rundar ju av lite och det behövs inte mycket för att man ska bara liksom cut the edge av den där Sauvignon Blanc gröngräsigheten. Som är för mycket gräsigheten och fläderheten och sånt. Är man riktigt elak så säger man ju kattpiss, men, men så är det ju inte alls. Alltså. Då ska det vara väldigt alltså utrevad. Precis, och jag tycker det här tycker jag är kul och det är skruvkork, det här är inget liksom, dyrt och exklusivt vin. Nej. Jag tycker det är kanon, det är ett sånt där vin som jag gärna dricker liksom, på sommaren som du var inne på. Ja. Men även nu, och när man pratar mat till exempel, här får jag alltid liksom, jag får en så här riktigt direkt känsla av molmarinier, alltså vinkokta musslor, ja, vet du vad gott. Ja. Med någonting sånt här, sitta och små sippa på där. Ja, med fötterna allting i floden. Så, alltså skaldjur vill ju ha enkla, rättframma viner som inte har fat. Ja. Alltså musslor, ostron, havskräftor och sånt. De är inte överförtjusta i väldigt fatade, nej, fina viner. De vill ha såna här enkla viner faktiskt. Mm.